Jag är extra noga nu när solen verkligen har börjat komma fram och liksom lyser och jag ska gå ut. Då lägger jag extra mycket SPF här uppe. För att jag får jättemycket fräknar här. Och så ser det ut som att jag har mustasch. Och det har jag. Men inte så mycket. Jag vill ändå behålla så mycket av liksom en jämn hudton som möjligt. Det är liksom lite det jag kämpar med min hudvård. Så jag försöker tänka på det nu. För att jag märkte det att jag har börjat få mycket fräknar där. Och då är jag ändå liksom jättenoga med solskydd. Alltså jättenoga. Alltså jag måste bara visa detta för att jag bara gjorde det här lite spontant. Jag hade den här SPF:en, jag köpte den för ett tag sedan. Samtidigt som jag köpte en annan som också så här skulle vara färgad. Men den var ju liksom, alltså den var så orange. Alltså jag kunde inte använda den, jag såg helt galen ut. Men om man har liksom pigmenteringar och sånt här så hjälper det till om man använder en SPF med tint. Så jag bara, men jag lägger på den här för jag har inte testat den. Den kommer ut, alltså vitt. Så här. Och sen om man smörjer in den så ändrar den till hudfärg. Och den är precis min hudfärg. What the fuck? Alltså den ser ju så fin ut. Jag blir helt chockad för jag förväntar mig liksom, nu kommer jag bli orange i ansiktet. Och det är också typ något sånt här jag vill ha när vi ska åka utomlands senare i år. För då vill jag liksom vara skitnoga med solskydd och någonting jag enkelt kan återapplicera. Men jag vill ändå, jag har ändå velat ha någonting som lite är lite så här täckande så det inte ser ut som att jag typ har fixat mig. Den här kommer vara fucking perfekt. Jag blir jätteglad att jag öppnar den här och testar den. Jag tänkte att jag vill vara lite mer vårigt klädd nu när jag ska ut och gå. Men jag, alltså jag är fortfarande frusen. Så jag tänkte underställ. Brun tjocktröja. Ha, prislappen är kvar. Jag ska inviga min väst. Den var väldigt stor. Alltså varför ska jag alltid köpa för stora kläder? Jag blir galen på mig själv. Kolla så mycket blommor på träden. Det är ju lite kallt, men det var inte så farligt och eftersom jag har underställ under så blir det inte så himla kallt. Och solen skiner, fåglarna kvittrar, det är så sjukt fint väder. Och här är så himla fint att gå också. Känns lite som att man bor på landet, men ändå så bor man liksom inne i stan. Alltså nu när jag var ute, jag bara, vad i helvete är det som hände? Jag bara fick så jävla mycket huvudvärk. Det kändes som typ hela huvudet skulle sprängas. Det är så här, jag har ont i typ bihålor och mina ögon liksom bara så här börjar rinna. Jag blev helt så här täppt i näsan och jag bara, what the fuck händer? Sen kom jag på pollen. Pollen. Men nu så ska jag ta och tvätta håret och idag så ska jag visa er hur jag alltså gör typ hela min hårrutin när jag är lat, vilket är ofta. När jag liksom inte orkar lägga ner så mycket tid på det och när jag stylade rakt. Jag har fått en del frågor på Instagram om jag kunde visa hur jag gör. Så om vi börjar med produkterna som jag använder i duschen. Shampoo och balsam från Barnängen. Det är det här jag använder just nu. Shampoot rengör håret bra. Det gör heller inte mitt hår torrt. Det luktar väldigt gott. Jag tycker om konsistensen på det. Det lödrar mycket. Det föredrar jag för då är det lättare att tvätta håret. Balsamet gör mitt hår lent och mjukt. Det ser ganska glansigt ut. Det fungerar även väldigt bra att använda på mitt hår i duschen när jag brukar kamma det. Ibland i duschen när jag stylar det lockigt. För att liksom reda ut knutor och sånt här. Funkar bra till det. Så om ni liksom står på ICA eller någonting någon gång och står och väljer shampoo och vet inte vad ni ska ta, så testa det här absolut. Eller om ni hittar det på extra pris någonstans. Jag tycker att det har fungerat väldigt bra. Det är dessutom helt veganskt. Sen, alltså den här. Den är så bra. Ossis 3 minuter Miracle Shine Deep Treatment. Jag använde den här fast den
Den såg lite annorlunda ut då. Och det var nog inte shine, utan det var nog en annan slags deep treatment. Jag använde den här som en galning för typ 10 år sedan, för då var Ossi så här jättehypat. Och jag tyckte om den inpackningen skitmycket. Sen har jag liksom inte använt den på jättelänge. Också för att jag har varit en sån här person som följde den här fällan med att man kan bara använda frisörprodukter. Det är det enda som är bra för håret. Vilket är total bullshit. Så nu när vi var på GK köpte jag den här. Och jag älskar den här. Alltså håret blir så mjukt och lent. Alltså det är helt sinnessjukt. Mitt hår är liksom... Alltså jag kan inte beskriva det. Det är så mjukt och lent. Och det är den bästa känslan någonsin. Det här är nog alltså den bästa hårinpackningen jag har testat någonsin. Billig också. Så alltså ja. Köp den här. Köp den här. Men jag låter inte den sitta i 3 minuter. Utan jag har i den i 10 minuter istället. Som jag brukar med hårmaskor. I duschen så schamponerar jag håret 2 gånger. Kör i den här i 10 minuter och sen så avslutar jag med balsamet. Och det är allting som jag gör i duschen. Jag sätter alltid upp håret här i en sån här mikrofiberhandduk. Men jag låter inte den sitta kvar länge för att den blir så himla blöt. Så liksom håret börjar inte torka utan det bara håller sig blött här i. Och så tar jag och kammar igenom håret. Och den här hårborsten är för övrigt skitbra. Alltså jag är väldigt kräsen med mina hårborstar. Alltså jag är väldigt ömhårig. Så ja, det funkar bara med viss sorts hårborste. Och plus att den här är skitbra när man förnar håret. För det är så här hål i den. Så luften går ju liksom igenom. Jag har en ny produkt som jag inte hunnit testa särskilt länge. Jag kan inte säga vad jag tycker om den. Men det är ett bondreparerande serum från L'Oreal. Lite som Olaplex K18. Ungefär liknande produkt. Jag använder den här i förebyggande syfte. Så att mitt hår liksom ska se friskt och fint ut. Alltså den luktar verkligen inte gott. Åh gud, min hand är helt... 1, 2. Och så lägger jag på hela denna sidan. Och sen bara kamma igenom håret en gång till så att produkten sprider sig jämnt. Sen det jag tycker om att göra mest efter det här, det är att låta håret torka så mycket som möjligt. Alltså lufttorka. För om jag börjar föna håret nu, jag kommer behöva föna håret i typ 3 timmar. Mitt hår är väldigt tjockt, jag har väldigt mycket hår, mitt hår är långt. Det tar lång tid att få det torrt. Så jag tycker inte om att liksom så här börja förna direkt. Ibland gör jag det när jag liksom inte har något val och behöver bli färdig snabbt. Men jag försöker att liksom låta det lufttorka så länge som möjligt. Vi får se lite hur jag gör idag. För att jag ska vara på psykiatrin klockan 13.00. För att jag ska göra en sån här uppföljning eftersom jag har påbörjat ADHD-tabletter och så. Klockan är nu 11.09. Så vi får se lite hur jag... hinner, jag ska bara hinna fixa mig lite, sminka mig lite. Jag ska hinna äta lunch innan jag ska iväg. Så vi får se lite när jag hinner fixa håret. Det får bli en väldigt snabb sminkning nu eftersom jag inte har så jättemycket tid. Men jag tänkte, jag använder den här igen. För nu vill jag verkligen testa och se om det här är någonting jag kommer att tycka om. Utöver liksom första intrycket. Oh, vilken... äcklig känsla. Jag har redan lagt ett lager SPF eftersom att det här är alltså en färgad SPF och jag nu i det här syftet kommer använda den här istället för att använda typ en foundation. Så har jag lagt SPF under också så att jag liksom inte behöver använda så mycket av denna. Men jag ska helt klart liksom testa ut den och använda den som om jag bara använder denna som bara, alltså att jag bara använder denna som SPF och ingen annan SPF. Men nu använder jag den i syfte av att det ska vara mitt smink. Den är lite väl mörk för mig är den. Och jag tror bara det var liksom den här färgen. Vilket suger med sådana här produkter. Alltså jag vet inte liksom riktigt vem som har den här hudfärgen liksom så här typ grisrosa. Men ändå ganska mörk. Så den kommer liksom inte passa mångas hudfärg. Om man är blek så kan man absolut inte ha den. Och om man har någon form av pigment i huden så kan man heller inte ha den. För då är den för ljus. Så det tycker jag verkligen att företag borde bli bättre på. Att försöka alltså ha mer inkluderande nyansval. Här ser jag stör mig så jävla mycket på de här pigmenteringarna. Här har ni ett så här praktiskt exempel på varför man inte ska sola.
Det behöver man stå ut med sånt här flera år senare. Jag tar lite concealer. Jag kommer länka alla produkter nere i beskrivningen som jag använder. Lättast att blanda in med en liten sminksvamp tycker jag. Jag sätter mig lite puder bara. Jag beställde ju grejer från Elf. Mitt paket har blivit skickat nu. Jag är så jävla taggad. Jag skippar bronzer och sånt idag eftersom den är lite för mörk för mig. Så behöver jag liksom inte göra det värre. Böjer fransarna lite. Lite mascara. Jag vill inte ta för mycket för eftersom det är så jävla mycket sol och sen plus pollen och allt sånt här. Mina ögon kommer rinna en massa. Jag har testat mig fram med lite olika former nu sen jag tog bort ögonbrynstatueringen. Jag har väl typ kommit fram till att jag gillar när mina ögonbryn är lite tunnare. Men det känns liksom som att jag typ så här helt nybörjare på att fylla i ögonbrynen nu. För att det är helt svårt att få dem liksom symmetriska och sånt. För jag är liksom inte... Eftersom jag haft ögonbrynstatuering så har jag följt den för att jag liksom inte har haft något annat val. Men nu har jag liksom ingenting att följa. Och jag har liksom glömt bort hur man gör. Och på läpparna så kör jag favoriten. Det här lipstainet från Clarins. Jag tycker jag ser så död ut när jag liksom inte har någonting lite på läpparna. Så här har vi sminkningen supernaturlig och här kan ni även se SPF:en. Den är ju liksom absolut inte täckande utan det är bara så här den jämnar ut huden lite. Nu ser den mer matt ut än vad den gjorde innan eftersom jag har ju lagt på ett puder. Snälla ät inte på tapeten. Nej. Hon ligger alltid där och har span på en. Och ibland sticker hon liksom fram huvudet. Och kollar på en. Simma. Simma. Hej. Hon är så söt. Hon är så söt. Fast att hon river sönder tapeterna. Jo. Här har vi min supersnabba outfit som jag bara slängde ihop. Det är aldrig lant att jag säger var mina kläder är ifrån för att typ alla mina kläder är så gamla så de finns ingenstans. Men skorna borde finnas. Såna här buffalos. Mitt möte på psykiatrin gick jättebra idag. Jag ska höja min dos. Mitt hår har hunnit torka. Det är inte helt torrt, men nästan. För att det blåste en del ute. Så det är naturlig hårfön. Men jag ska blöta ner det lite. Jag har haft högt blodtryck. Och det är liksom en av anledningarna också till att det liksom har tagit lite tid med ADHD-medicinen. Eftersom nu är det inte bara det. Men en av anledningarna. Eftersom att man kan få högre blodtryck av den medicinen. Och om man då har redan ett högt blodtryck så blir det liksom ännu värre. Jag fick ju börja på den ändå. Nu när jag var där och kollade så alltså mitt blodtryck var mycket mycket lägre. Så jag googlade nu liksom så här vad som är normalt blodtryck. Och nu ligger mitt blodtryck på normalt. Då var det nog lite så som jag alltså har misstänkt att jag har haft högt blodtryck för att jag är väldigt stressad. För det kan man ju liksom få av stress. Jag har inte alls känt mig lika stressad sedan jag började på medicinen. För att jag liksom, ja men jag har mått bra. Och inte behövt stressa massa och har inte glömt det massa. Har fått gjort saker och liksom inte så här behövt gå runt och tänka hela tiden på massa jobbiga saker. Så jag har ju känt mig jättemycket mindre stressad. Så ska jag ta med er och så tänkte jag att jag kan visa lite produkter och vad jag använder. Fönen som jag använder kommer från Babyliss. Alltså den här är skitbra. Fungerar hur bra som helst. Det enda jag inte tycker om med den här är att den har bara en sån här. Det är liksom ingen tratt. Och jag behöver en tratt för att jag har lockigt hår. Inga så här trattar som man kan liksom köpa separat passar den här. Så jag ska köpa en ny hårfön. Jag har bara inte gjort det än. För att det känns så himla onödigt när jag redan har en. Men jag kan liksom inte använda den till det jag vill. Så jag behöver köpa en ny. Men jag har inte gjort det än. Men den är skitbra om man så här bara ska föna och inte
har lockigt hår. Jag kommer att använda den här borsten som jag pratade om innan. Jag kommer även använda en klämma och en sån här hårsnudd. Och sen produkten som jag använder. Detta är L'Oreal Elvitals Frizz Killer Serum. Alltså det här är skitbra. Det är ett värmeskydd. Så det behöver man liksom inte bry sig om att behöva använda det när man tar den här. Plus att har man hår som jag som liksom är frissigt, lockigt och behöver lite hjälp på traven när man liksom ska föna det, så är det här guld värt. Min absoluta favoritprodukt är ju Color Wow's Dream Coat. Men alltså den är så sjukt jävla dyr. Så alltså är man en normal jävla människa så kan man inte använda den särskilt ofta. Den här passar min budget. Alltså så här, resultatet blir detsamma. Det är bara att den från Color Wow är liksom så här vattenavstötande. Så heter det det. Så att om det är fuktigt ute och sånt så blir håret inte lika frissigt. Alltså lika snabbt. Den här har inte någon sån egenskap. Men det ser lika bra ut liksom. Så jag tar en pump så här. Täcker hela handflatorna. Och lägger ut. Tar en till. Och lägger på denna sidan. Och så kopplar jag in fönen och börjar föna. Håller kammen bakom och liksom fönar på. Och hela tiden hjälper till med kammen. För då drar man ut håret och håret blir liksom rakt. Och det här är lite en sån här typ lat blowout. Blir inte riktigt lika bra men det ser ändå bra ut. Och en sak som jag gör, ni ser att jag håller hela tiden liksom kammen på en liten böj. Så att håret liksom böjs här över. Och det gör att håret liksom inte blir helrakt. Utan det får ändå en liten böj till sig hela tiden när man förnar. Och sen särskilt här nere vid topparna så att det blir lite så här kurvigt där nere. Så, nu är allt det här förnat och klart. Så då tar jag min sån här lilla scrunchie och gärna en scrunchie. Eller en sån här, alltså ni vet sånt som är i plast som är typ så här lite krullig. För då blir det liksom inget märke i håret när man sätter upp håret. Vilket det kan bli med andra hårtofsar. Så jag sätter upp det här håret för det här är helt färdigförnat. Så jag vill liksom inte blanda ihop det med resten av håret som liksom är fuktigt och inte klart. Så jag tar ner det här. Och då brukar jag liksom så här, ja men, göra min bena. Och så kör jag en pump, sprider ut och lägger i håret. Det här är faktiskt en av de bästa hårstylingprodukterna som jag har hittat. Och håret känns liksom inte tungt och sånt här heller, utan det ser bara glansigt ut, skyddar håret, håller nere frisset. Och så gör jag bara samma sak här. Så ska jag bara släppa ut håret här bak också. Jag ska visa er ett trick med luggen sen om man vill fixa till den lite mer. Som jag också brukar göra. Men innan dess, alltså jag ska klippa mitt hår. För mina toppar är så kluvna. Inte alltså på det här håret. För det här är bara mitt egna. Min egna hårfärg. Här är det inte några kluvna toppar. Men på det här, där jag liksom har det här blekta fortfarande kvar. Alltså de är så kluvna. Och jag blir galen. Så jag ska faktiskt ta och klippa mitt hår. Men jag ska filma det till Instagram. Så om ni vill se när jag klipper håret så gå in och kolla. Eller på TikTok. Tada! Här är mitt hår nyklippt. Här är håret som satt på. Jag klippte ändå av ganska mycket. Men jag klippte ingenting på längden. Liksom, det här är ju de längsta delarna. Och de rörde jag inte. För som sagt, där var inga kluvna toppar så jag lät det vara. Och så började jag liksom klippa upp allt annat. Och jag tror nog ändå ni kan se att det är ganska mycket av det, alltså av det ljusaste är borta nu. Så det är inte så mycket ljust kvar. Jag ska visa er lite hur jag bara gör med luggen. Alltså min lugg är inte så snygg. Klipp lite mycket på den liksom. Så jag försöker låta den växa ut. För jag skulle vilja ha liksom lite av det här korta på längden istället så det ser tjockare ut här. Den här Revlon värmeborsten. Jag älskar den här. Så att det bara liksom får lite form. Alltså så här i min superlånga hårstylingrutin som jag gör när jag liksom verkligen vill vara top notch i håret. Då använder jag ju liksom den här i hela håret och går igenom hela håret och verkligen så här jobbar med den. Men när jag bara så här snabbt bara vill
fixa till luggen liksom, så är det så här jag gör. Och sen, det som är bra med det här hårserumet är att man, när man är färdig så här, så kan man ta typ en prov. Jobba in det så här och sen bara gå igenom på håret så här för att få lite mer glans. Ta bort frizz, fast som ni ser så är det inget frizz. Så det behövs egentligen inte. Jag har lite babyhår som står upp här uppe. Som en sån liten finishing touch kan man göra så. Man kan använda hårolja också. Fungerar också bra. Men ja, det är så här jag gör för det mesta när jag stylar håret så här. Jag orkar inte lägga ner så mycket tid på mitt hår, helt ärligt. Jag gör inte det. Och den här rutinen är det som liksom går snabbast för mig. Förutom om jag liksom bara tvättar håret, inte lägger i någonting och bara låter det lufttorka liksom. Men då ser det heller inte så jättebra ut. Jag vill verkligen slå ett slag för den här är verkligen skitbra. Jag slängde på mig lite andra kläder för det var lite obekvämt med jeansen. Plus de var så jävla varma och det är jättevarmt i lägenheten. Ska vi se hur många grader här är. Ja, inte så konstigt att här är varmt. Jag har lite olika saker jag behöver fixa med. Jag behöver fixa mina naglar. Jag vet inte om jag ska göra det idag eller om jag gör det imorgon. Jag behöver fixa med en reel som jag ska lägga upp. Så jag känner väl att det typ är mest prio på det. Det här tog väldigt mycket längre tid än vad jag trodde. Men jag fick inte ihop det. Jag blev liksom inte nöjd. Och jag blev ändå inte nöjd. Men sen till slut fick jag ge mig. Men jag behöver fixa lite med mat. Vi ska äta pizza idag. Men resten av veckan så blir det potatis. Jag ska ha panerad tofu. Sebbe ska ha panerad fisk. Så den har jag tagit upp nu så jag kan panera den. Jag ska bara lägga den i vårt lilla kylskåp. Men jag tänkte att jag ska panera tofu nu. För att det tar ganska lång tid att panera saker. Och jag kommer inte orka panera både fisken och tofun imorgon. Så jag tänker att jag tar tofun idag och fisken imorgon. Så är det liksom lite lättare. Jag fick en notis på mobilen om att ett paket blir levererat. Ska jag öppna det här nu mitt i tofu-stekningen. Det är ett litet paket från Färg. Ett sminkmärke. Ni får sitta här istället. Så det är ett litet hopplock av grejer. Vi har en ögonskuggspalett tror jag. Så här. Jag vet inte riktigt. Jag tror detta var något sånt här typ balm som man så här kan blanda med alla grejer så att man kan göra det till krämprodukter. Ett setting powder och sen ett rouge. Jag tänkte jag gör en video till Instagram och TikTok när jag testar detta. Av en hemlig bundare som vill att ni kommer till djungelgymmet här på Love Island. Så hoppa i träningskläden. Hej! Alltså SPF:en har ändå suttit fint under dagen. Den har liksom inte så här krackelerat under dagen. Den ser ändå ganska bra ut. Men jag ska fortsätta att använda den och testa ut den och se vad jag tycker om den. Men än så länge så har jag ändå fått ett positivt liksom första intryck av produkten. Klockan är 7:30 nu och jag ska inte göra någonting mer direkt idag. Så jag tänker att det här får vara mitt hejdå för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!